Jag ska lösa ut x, så det jag får göra här är att subtrahera med 2 y på den sidan och addera med 6. Och då får jag göra samma sak här, minus 2 y plus 6. Och det jag får på vänstersidan, det är bara ett x här. Och på högersidan så sätter jag yet först, så jag får minus 2 y adderat med 6. Sådär.